Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Calle Ocho. Que hola, Gata. Que hola, Omega. And this how we gonna do it. Dale! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Här kommer en ny möjlighet. Tätt i Bangora. 2-0! Har ni sen? Och det är fritt läge och det är 3-0 och det är CF-förvärvet får man säga, Ibrahim Tete. Att de vrider lite på mittfältet här, ska få återkomma till det. Tete Bangura skjuter i mål! Oj! Vi har sett kanske årets mål i svensk fotboll. To the top, yeah. Pit got it locked from goose to the lock, yeah. So R.I.P. a big impactor that he's not, but damn he's hot. Label flop, but pit won't stop, got her in the cockpit playing with Falco Lander. Hörnan från Pavey. Och det är bra! Och det är 1-0 för AIK! Ryan Miller, Bangura mot Tete Bangura. Ja, det är bra boll. Fram till Mohamed Bangura och Tete Bangura igen! 2-0! Bangura kan prova med skott, provar här, i mål, fjärde målet för Tete Bangura, det är 4-0, vilken kväll för... Tete Bangura och mot Daniel Andersson, Tete Bangura, i mål! För mycket boll här i mitten för att man ska vara helt nöjd. Tete Bangura! Tete Bangura går upp i skytteliga ledning. Men vilket avslut!